Det måste ju vara något utgångsanslag. Det är en luvforsen. Vad är det luvforsen? Jag har sett sådana knappar på en sån. Jag får åka upp ett och vända. Asea. Is that Asea on this one? Let's check another floor. Modernist gate. Stans Asea. Nice, Brit Asea. It was at Louvre Museum as I thought. It was Asea. Built in 1934.